god morgon, gud jag ser sjuk ut. Men jag kom på att jag kanske kan vlogga idag. Mitt i sminkrutinen. Men jag tänker att det kan vara kul. Det är söndag. Vi ska käka frukost på Saturnus snart. Sen ska jag spela in podd. Och sen så ska jag ha en fotografering tillsammans med Jusso, ett annat märke. Svinkul. Så att, ja, häng med helt enkelt. Min kille har blivit så stor. Du har blivit så stor. Liksom, Bobo får åka bil. Du har humor. Kan liksom inte fatta att han börjar förskolan på måndag. Han är liksom ett förskolebarn nu. Alltså hur sjukt är inte det? Och vi har en till på det. Jag är typ nästan klar. Alltså jag hann inte riktigt fixa håret, men det brukar typ lösa sig ändå. Nu är vi på väg till Saturnus och ska äta vår frukost som vi brukar göra på söndagar. Så mysig tradition. De öppnar ju så tidigt så det är därför vi åker dit. Sen ska jag podda och sen ska den här fotoshooten äga rum. Gud, jag har redan sagt det här, känns som. Men skitsamma. Men så det som saknas nu är ju typ läpppenna och lite sånt. Ja, men jag ska fokusera på att köra bil nu så att vi ses på Saturnus istället. Välkommen till min vlogg. Hur? Så är ni välkomna in i mitt liv, skulle jag säga. Vad gör vi för något? Du kollar Insta igen. Nej, jag tänkte se på någonting så här, så lite lugnish. Fan, är inte så lugn annars. Lilla building. Lilla building. Vill du smaka? Vill du smaka? Det där var ingen smak, va? Var det gott? Ja,
Ja, du tyckte det där var gott. Tog du 50-50? Nej, det här är något annat. Nä. Goda prosen ljus. Nej, du. Där. Där. Har du blivit lyckad? Aha, vänta. Ni är så söta. Ska du gå till bilen då? Kan jag få en buss så går jag åt andra hållet. Todd. Hej då, älskling. Todd, här är jag. Hej då. Det är dags för mig och Hanna Licious att podda lite. Jag måste sätta på min iceberg. Tack, men alltså jag hade ju inga mjukiskläder som passade för... Oj, vad dålig fokus. Nej. Det är så. Men okej, det var det som har hänt i ditt liv. Det var det som var det intressanta det är det den här helgen. Hur kändes det där poddinspelningen då, gumman? Bra. Jag är alltid så glad när du är med i mina vloggar. Nu ska jag faktiskt sätta mig i bilen och spela in ett samarbete. Oj, vad fick jag inte. Och sen så ska gud, jag ta alla för. Jag måste också gå på toa. Gör du det först då. Gud vad bra att du sa det. Åh, vad trevligt att du inte ätit frukost. Jag har ätit, jag är så mätt. Det är någonting man längtar till. Man längtar verkligen till frukost. Hej. Hello, are we ready? Yes. Hej. Är vi först? Aha. Wow. Trevligt. Gud. Ska vi låta dörren öppen? Ja, verkligen. Sucken. Söndagssucken. Ja, vi ska i alla fall fota och filma idag. Så det är det som står på agendan. Men snälla, jag ska till frissan imorgon. Man bara, kan man ha fulare hår på en dag? Jag hade 20 minuter på mig att fixa mig. Ja. Ni får ett varmt, höll jag på att säga, men mörkt hejdå från mig. Vi är klara med fotograferingen, jag ska hem och äta pannkakor. Men jag kommer inte vlogga mer idag, utan vi ses nästa gång helt enkelt. Glöm inte att prenumerera och kommentera och ja.